Någonting är det med Älvängenborna. De gillar jordgubbar. Så kan man säga. Vad heter du? Peter Drake. Peter Drake. Ja. Sidekick här på Västsvenska Bär. Chefen står. Du får visa han där bakom. Där har vi han. Big Boss. Är det Big Boss? Ja, det är Big Boss. Jag bara bär. Ja. Bär. Jo, det är ett fantastiskt ställe här i Älvängen. Helt otroligt. Det känns som hela Älvängen vet vad det här är. Det här är det enda stället som även om det regnar så säljer vi jordgubbar här. Vi älskar Älvängenborna och vi får den kärleken tillbaka. Sen är Karina en gammal säljare. Alltså hon är fantastisk. Du hör ju när hon pratar. Det är som en torgsäljare. Alla vet om hon är här eller inte här. Idag är det en lugn dag. Det är en tisdag och priserna är ganska höga. Ändå här så har vi nu 40 lådor. Här på detta stället bara. Alltså, lugn dag på andra ställen kan vara 6-7 lådor. Alla ställen i hela västkusten sticker ut här. Ja. Älvängen är the boss. Ja. Så är det.